Lars är min gudfar. Han säger att han längtar efter någon att älska. Efter många års letande, besvikelser och svek träffar han sin stora kärlek. So very fine, so happy together. De bestämmer sig för att ta en paus och Junior flyttar in hos en väninna. Ja, det är Stockholm. Vet du, god morgon med AMO. Jag väntar, du ring mig. Jag vet inte riktigt hur jag ska klara av det här, förstår du. Och klarar jag inte av det här så tycker jag inte att det nästan är värt att leva överhuvudtaget. Så gärna vill jag att det här ska gå bra.